Såg du vad det var? Alltså, jag vet inte. De tror de har en ulv som har angrepet och tatt liv av en lokal ungdom. Ulv dreper ikke mennesker. Jeg har jaktet dette hele mitt voksne liv. En varg. En ulv. En varulv. Tro meg når jeg ser at ni har med et blodtørstigt odjør alt gjøre, som måste stoppas før smitten brer om seg. Blodslinjen måste kapas. Fy faen, sjekk ut her, folkens. Har du rabis eller hva? Jeg vet ikke hva du tror at du holder på med her. En ung flicka är dräpt. Och du kommer hit och pratar om varulvar och vandrarhistorier. Varulven, ni har gående lös här i Nybo. Det är ingen vandrarhistorie.